Ve mei buscana. Back! Välkomna till giveaway! Vinnaren är idag! Wee! Idag är det vinnarna! Tack så mycket för att ni supportar! Let's go! Vi börjar direkt med allihopa som deltog. Tack så mycket! Här får ni pris allihopa! Lite till, för det var jättemånga som deltog faktiskt. Det var nästan omöjligt att se vem som vann. Det var jätteomöjligt. Och sista, är det sista? En applåd! Nu börjar vi med fyran. Fyran har kämpat faktiskt jättemycket. Jag säger tack så mycket för dig. Fyra, vinnaren av fyran är Lukas Ovesson! Din pris kommer postas till dig, så vi lägger hans pris här. Nästa vecka. Åh, där priset i två plus en blad, jättebra blad. Kolla, jag orkar knäcka din blad. Förlåt, men får i alla fall den. Vinnare, visst priset går till Melvin Bala. Oj, alltså tyvärr Melvin, men du skulle vinna pris, men tyvärr kan du inte nå din pris åt det. Ja, fuck dig. Och så har vi tvåan. Oliver Pavluk! Den ska också postas in till dig. Vi lägger också denna här. Så. Och så har vi sist. Vi postar in två stenar. De kommer från alla stenar. Oj, den är pris. Vad ska jag göra? Dessa ska postas in till sig. Så här, jag bara säger till dig att detta är från CSGO. Sen får du lite blommor. Ah, de smakar jättegod, du ser. Mycket bra. Och sen... Men hemma i kaken. Värd 6000 kronor. En CSGO-kniv. Jag hittade den i buskarna, men du får den som vinst. Grattis Samuelsen, vi postar denna till dig. Okej, tack så mycket för Nikola. Det ska komma sen till giveaway, jag lovar och svär. Så tack så Nikola, prenumerera. Glöm inte prenumerera, kommentera hashtag team kuberkigana. Får vi 2 likes på denna bild och 0 dislikes, så kommer den till giveaway, jag lovar och svär. Så du kan sitta och filma nu.